Jag har sina missar. Hallå! Hallå, hallå. Tjena, så härligt! Ja, gode gud, äntligen. Ja. Vad heter du? Johan Ahlberg heter jag. Mm. Okej. Okay. Man måste ju ändå fråga hur gammal du är. Jag är 25 med. Är du 25? Ja. Och du kommer ju inte här uppifrån, du kommer från Götet. Ja, det gör jag. Vad ska du sjunga för oss då? Jag ska sjunga You Raise Me Up. Ja. Ja. When I am down and oh my soul so weary, when trouble comes and my heart burden be, then I am still await here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. There is no life without a hunger. His restless heart beats so imperfectly. But when you come and I am filled with wonder, I think I glimpse eternity. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Man ska ju välja vilken låt man ska söka med. Det är ju en förbaskat bra låt, men jag tror att jag kommer säga nej tack faktiskt, för att det är det här jag har att utgå ifrån. Mm. Nej, men som sagt, mysig stund, men blir inget ja från mig. Mm. Du ska jättetack för att du kom. Mm. Tack, Benny. Mm. Tack själv. Hej då. Hej då. Hej då. Hej, hej. Mm.